Det finns en inställning i Canvas som gör att studenter kan skapa sina egna grupper, nästan helt utan någon administration från din sida. Innan jag visar dig så vill jag bara vara tydlig med att de här grupperna, de blir samarbetsgrupper. De kan inte kopplas till inlämningar och bedömda diskussioner, utan kan endast användas för studenternas eget samarbete. Okej? Då ska jag visa hur enkelt det här är för dig som lärare. Du går till inställningar i kursen, långt ner i kursmenyn. Och här rullar du långt ner på sidan. Och det du vill göra det är att du vill markera att studenterna ska få lov att organisera sina egna grupper. När du har sett till att du har den förbockad så klickar du på uppdatera kursinformation. Och den enda förändringen du som lärare ser just nu det är att om du går in på personer så kommer du ha fått en flik som heter studentgrupper. Den skapas automatiskt när du har valt och sparat den här inställningen. Och det är alltså ingenting mer du behöver göra. Mer än att naturligtvis informera dina studenter om att det nu är möjligt att skapa egna samarbetsgrupper. Jag ska visa hur det ser ut för studenter. Studenterna går via personer och väljer grupper. De har alltså inte tillgång till flikarna som du har, utan istället är de grupper som redan finns sorterade efter hur de är märkta. De är alltså sorterade efter de namn som du har på dina flikar. Och en student som vill skapa en egen grupp klickar på knappen plus grupp, skriver ett gruppnamn, väljer om alla som vill ska få gå med eller om det bara ska vara för inbjudna samt lägger eventuellt till inbjudningar. Och svårare än så är det inte för studenterna. En sista sak. När studenterna väl har organiserat sina grupper behöver de inte gå omvägen via personer och grupper. Alla studenter har genvägar till sina egna grupper direkt på kursens startsida. Vi tar en ny titt i lärarvy. Här har studenterna börjat bilda egna grupper. Det är ju perfekt. Och högst upp finns också en påminnelse om det här att det inte går att koppla de här grupperna till bedömda aktiviteter. Men förutom det så fungerar det precis som vilka andra grupper som helst. Du som lärare kan klicka på de tre prickarna och välja besökgruppens startsida om du ska besöka en grupp. Och skulle det vara någon som ångrar sitt val av hur kurskamrater ska kunna ansluta så kan du som lärare hjälpa gruppen genom att klicka på redigera. Och där har du den här inställningen som studenterna hade att välja på och du kan ändra den åt dem. Och det var det hela. Det här kommer såklart inte att passa i alla kurser, för ofta är det ju så att grupper är kopplade till någon typ av bedömd gruppaktivitet. Men kanske är det här någonting som är till nytta i just din kurs.